Jehovas vittnen, jag har en fråga till er. Ni kallar ju Jesus för frälsaren. Så jag undrar, enligt eran doktrin, eran lära som ni har och lever i, varför kallar ni Jesus för frälsare? När det är så att ni tror att helvetet inte existerar, att man inte brinner i all evighet, så varför kom Jesus för att frälsa oss? Från vad? För att frälsa någon är att rädda någon från någonting. Om inte han räddar en från att hamna i helvetet, vad räddar han då oss ifrån? Omvänd er från villolärorna som ni lever i och lär ut. Annars kommer ni brinna i all evighet i helvetet. Hej.